Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi prata om en hel hög hudvårdsprodukter som faktiskt inte har funkat för mig. Hudvård är extremt liksom, it could work, probably not. Och alltså, nej men alltså det är verkligen, det är så olika med hudvård. Det som passar mig kanske inte passar en annan person med atopiska eksem eller torrhet. Och de som är olja kanske inte tycker om samma saker. Man har olika preferenser, man vill att huden ska se olika ut. Man har liksom olika utgångspunkter. Vill man ha lyster, vill man vara matt. Ni fattar. Men det här är hudvård som av någon anledning helt enkelt inte har funkat för mig. Och jag tänkte att vi skulle gå igenom den här korgen innan jag ger bort de här till någon som kanske vill testa det annars. Det första som jag ska prata om är faktiskt en hel serie som jag är väldigt besviken på. Och det är inget mindre än Selfless by Hyram. Hyram är en hudvårdsguru på sociala medier. Jag tror att han kanske började på TikTok. Nej, YouTube kanske. I don't fucking know. Och han har släppt de här då som är gjorda utav The Inkylist. Så att det är ett eget märke, men det går liksom under Inkylist paraplyt kan man väl säga då. Och den produkten som jag har använt allra mest är rengöringen. Den har jag nästan tagit slut på. Jag gillade den till en början, men insåg också efter ett tag att den här, nu kliar i mitt huvud, att den torkar ut min hud ganska mycket. Det här är Centella och Green Tea Daily Gel Cleanser. Det står att den är för alla hudtyper. Jag tycker inte att den är speciellt lugnande, den är inte speciellt snäll. Den funkar, men det är liksom ingenting mer än så. Och så billig är inte prispointen att jag är så här, åh, I could use that again liksom. Men de andra produkterna, krämen gör ingenting för min hud. Inte heller någonting negativt, men inte heller någonting bra. Jag är alldeles för torr för att den här ska kunna funka överhuvudtaget. Och det här är då Daily Barrier Support Moisturizer med niacinamid bland annat. Och niacinamid gör ju typ huden smidig och liksom hjälper med hudbarriären och allt sånt där. It did nothing for me. Och serumen, alltså Gentle Exfoliating Serumet gör ingenting för min hud, trots att jag använder den ganska ofta. Salicylic Acid, den här fick mig att bryta ut något för jävligt. Och retinolen, alltså jag gav typ upp den här för att jag inte tyckte om någon av de andra produkterna. Så det är väl den enda produkten som jag inte kan säga att jag har testat mycket. But these are not for me. Och det är jättetråkigt för att jag hade väldigt, väldigt höga förhoppningar. För jag gillar i regel influencer collabs, speciellt med så här stora och välkända märken. But this was not for me. Blup. Och någon annan i min närhet kanske vill testa, annars slänger jag dem. Hiccup. Deras hudvård har jag tyckt jättemycket om, det har jag pratat om massor. Jag har faktiskt två produkter från Hiccups som jag inte har tyckt om. Det här av den mest obvious reason. Det här är Hiccups Aquatic Relief Purifying Mud Mask. Oh! Om jag har bilden så kommer jag klippa in här, men jävlar vad röd jag blev av den här. Och jävlar vad ont det gjorde. Och jag vill verkligen säga att när jag är som allra torrast, som nu mitt i vintern, så hade jag inte ens försökt mig på den här. Men jag försökte mig på den här när det fortfarande, min hud var fortfarande bouncy, återfuktad och härlig efter sommaren. Men holy smokes vad den här bröt ut mig. Och allting, det som stör mig mest är att det står suitable for sensitive skin. Jag hade inte rekommenderat den här till någon med känslig hud. Alltså noll. Och jag var inte speciellt känslig den perioden. För min hud blir mer känslig när jag inte tar hand om den. Så att den blir väldigt, väldigt torr. Då blir min hud också väldigt reaktiv. Men alltså shit. Jag måste säga att jag dock älskar förpackningen och jag älskar färgen på den här masken. Alltså den är to die for. Men alltså, jag blev så röd, jag hade ont i flera dagar av att vara stram och torr och så. Så do not recommend. Och den andra produkten som jag inte alls har kommit överens om heller, eller med, är Make My Day Serum Niacinamid. Och jag har pratat om det här väldigt mycket förut, att niacinamid är inte en typ av ingrediens som, det här är ett väldigt kladdigt serum, vilket jag trodde att jag skulle tycka om från början. Men niacinamid är en sån här ingrediens, ni ser det bara är en sån ingrediens som inte har funkat för mig så bra. Och alla sagt det, men det är en så dunder ingrediens. Det är klart att du kommer tycka om det. Men jag tycker inte det, inte ens dyra produkter. Och nyligen har jag liksom insett vilken typ av niacinamidprodukt som jag tycker om. Och this is not it. Jättekladdig. För det första. Och det är, gör ingenting när jag ska smink på mig. Men så jobbigt när jag inte ska smink på mig. För även med en kräm över så tycker jag att jag är kladdig hela dagen. Och det gör också att jag tycker att det känns som att den inte sjunker ner i huden, utan att den ligger uppe på huden som en hinna. Det är kanske inte så, men det känns så.
Så jag gillar inte den här överhuvudtaget. Jag använder den kanske konstant i en eller två veckor. Och this is not it. Synd. Hiccups rengöringar är svinbra. Jag tycker de är jättebra. Jag har pratat jättemycket om dem. Och jag har tyckt, jag behöver liksom inte, alltså den här har jag pratat om jättemycket. Det här är min andra tub. Jag älskar jättemycket från Hiccups hudvård. Men de här två produkterna, it's not it. It's not it. Den här är från Elemis, bröt ut mig som en motherfucker. Ni vet att jag älskar sån här typ av liquid peels ansiktsvatten. Tänk Pixies Glow Tonic, Press and Glow från Medicate, alltså alla typer av milt exfolierande ansiktsvatten. Oh my god, älskar förpackningen på den här. Det är en, alltså jag trycker bara här, man håller någonting, ja, så kan man ju göra, men så. För det första är den här jätteparfumerad, alltså jätte, och jag tror att det kan vara det som skapar irritation i min hud. Men det här är i alla fall Superfood Fruit Vinegar Liquid Glow. Jag gillar väldigt mycket från Elemis, men inte den här. Irriterar min hud, jag kan inte ha den. Alltså den här var inte för mig. Och det står att det ska vara en Radiance Facial Toner, men jag känner mig bara torr och stram när jag använder den här. Och inte ett dugg lystrig faktiskt. Så jag gillade inte den här överhuvudtaget. Synd, för att jag älskar verkligen, om ni undrar vad det är som låter, så är det min hund som leker på golvet och snufflar runt. Men jag älskar förpackningen. Men där tar också min förälskelse slut. När de släppte den här så släppte de också en eye gel. Den har jag älskat. Ska prata om den vid ett annat tillfälle. Men inte den här. Rengöringsoljan ifrån Monsoon, älskar alla. Oh my god, alla bara wow, den är så bra. Och den är jättebra. Men inte runt ögonen. För att jag får så jävla ont i ögonen. Jag är dimmig och svider i ögonen i timmar efter att jag använt den här. Och ni ser, jag har inte använt den så mycket. Jag kanske har använt den 3 gånger. Och jävlar vad den gör ont i ögonen. Och jag har alltid mycket makeup på mig. Jag vill lösa upp all makeup. Vattenfast mascara, bryngrejer, ögonskugga, ögonskuggsbas, vattenfast makeup, allting. Och det kan inte jag göra när den svider så här mycket i ögonen. Det är alltså Dusk Till Dawn Cleanse Face Cleansing Oil från Monsoon. Synd, för att den löser verkligen upp rubbet. Och huden känns fenomenal efteråt. Men jävlar vad ont den gör i ögonen. I cannot. Och då tycker inte jag, jag tycker inte att jag har speciellt känsliga ögon. Alltså, jag har ju eksem på locken som ni vet om. Men nu menar jag att det gör ont i ögonen. Alltså bubbel i ögonen. Första besvikelsen av allting i hela livet är X-Lash. Och det här är en pro som jag köpte. Alltså deras stora serum. Och jag kunde använda den här 2 dagar. Innan mina ögon fick en vagel. Jag fick en vagel på båda ögonen. Jag hade ont. Jag blev direkt röd i franslinjen. Alltså jag förstår inte. Det här, om man googlar X-Lash recensioner och inte kollar på sponsrade grejer, då är det inte många bra positiva reaktioner. Jag förstår att den funkar. Och jag är helt övertygad om att alla influencers som gör jättemycket samarbete med X-Lash har fått jättefina resultat. Men alltså det är läskigt hur mycket negativa recensioner det är ute. Folk som har fått vaglar, ont på franska, tappat alla fransarna på grund av att det blir en reaktion. Alltså Och jag kan inte tala för vad andra människor har använt eller om de har använt det korrekt och så. Men jag fick superont, vaglar, I will never use again. Jag använder ett annat franserum nu från Rapid Lash. Ingen irritation, inga vaglar, inget ont i ögonen. Fransarna har växt så att de knakar. Så det här var helt enkelt inte för mig. Jag är jätteglad för alla som har gillat den här, eller som gillar X-Lash. Och kör på om du tycker att det är bra. Men kom ihåg att franserum och sånt ska inte göra ont. Du ska inte bli röd vid franskanten. Du ska inte få ont. Du ska inte svida, du ska inte få några vaglar. Leta efter ett annat såfall, för det finns franserum som inte gör det. Jag förstår att man vill ha långa fransar, men alltså inte på kostnaden av att det gör ont och så. Den här funkar inte för mig. Det funkar för mig faktiskt inte alls. Skitdåligt faktiskt. Om man får vara den som är den. En annan sak som fungerade skitdåligt för mig var Glossier. Det här är i för sig kanske mer mitt fel, men det här är Glossiers Cleanser Concentrate. Och det är deras Clarifying Face Wash. Som ni ser kanske jag har använt den här 6 eller 7 gånger ändå, ganska många gånger. Jag menar, så här torkar ut min hud så mycket. Och det är ju inte gjort för mig. Jag gillar ju bara Glossier så mycket att jag ville testa. Men deras hudvård är liksom inte till för mig. Jag har pratat om det förut att jag älskar jättemycket från Glossier, men hudvården är inte för mig. De är ganska mycket parfymerade. Jag vet inte om den här är parfymerad. Kanske lite. Men det är ingenting som jag liksom har, det är inte det som är problemet, utan problemet är att det här är en mer
djuprengörande rengöring. Och det är inte heller för mig. Som jag pratade om tidigare så är jag inte nödvändigtvis känslig, men jag är väldigt torr. Och om man inte behandlar en torr hud så blir man också väldigt känslig eller väldigt reaktiv. Och det blir jag. Och den här är väldigt så. Sen gillar jag allt annat med den här. Älskar pumpen. Älskar hur den, alltså känns på huden. Alltså hur tvålig den är, om man säger. Älskar förpackningen som är glas. Men den är inte för mig. Min syster ska få den här. Jag tror att hon kommer tycka om den här jättemycket. Men för mig, not so much. Och det här är ju min video. Jag har en till sån här glow toner. Och här vill jag prata, det här är den enda som jag behöll i den här korgen. De andra har jag redan slängt. Det här är Nude Sticks hudvård. Jag fick en PR-kartong med alla Nude Sticks hudvård. Cleansing balmet, kräm, whatever. Det här är den mest parfymerade hudvården som jag, alltså det sticker i mina ögon när jag ser. Det är som att jag luktar på, okej, börja från början, stopp, jag blir så ivrig. Det här är den mest parfymerade hudvården som jag någonsin har varit med om. Det är som att sticka ner näsan i ett rengöringsmedel. Det är helt vansinnigt. Produkterna i sig är kanske inte dåliga, men de är så jävla parfymerade. Jag förstår inte hur någon kan, alltså det är bara osar upp. Jag förstår inte hur någon kan använda de här på en daglig basis och bara wow, fräscht. Nej, det är inte fräscht. Det är fruktansvärt. Och då menar jag fruktansvärt. Alltså, ja, jag kan inte säga någonting mer. Det här är alltså ansiktsvattnet då. Och jag älskar förpackningen. Det här är livet. Det är samma sak som jag pratar om Elvis. Det här är ju verkligen helt rätt sätt att gå på en toner. Älskar, älskar, älskar. Men det här är fruktansvärt alltså. I cannot. Alltså, I cannot försvara det överhuvudtaget. Budge har en produkt som jag inte tycker om. Jag älskar ju Budges produkten. Ni har ju sett mig prata om den här till exempel ett par hundra miljoner gånger. Det här är deras Prep Talk, fantastisk primer. Det här är deras Seriously Fab Vitamin C Glow Face Serum. Holy moly. Vitamin C är precis som jag pratade om niacinamid tidigare, inte en favoritingrediens åt mig. Jag har en del produkter som jag svär för, till exempel C Tetra ifrån Medicate. Kostar också en jävla fot och tre revben, men så jävla bra. Det här är katastrof. Jag har sett att folk tycker om den här. Jag gillar konsistensen, jag gillar hur den applicerar och så. Men alltså min hud, jag får små, jag får inte finnar, jag får knottror över hela mitt ansikte när jag använder den här. Om jag använder den på halva ansiktet så får jag det typ över hela ändå, för att det liksom smittar av sig. Så det här är inte ett vitamin C serum som jag tyckte om överhuvudtaget, vilket är synd. Jag hade höga förhoppningar att min hud kanske typ hade börjat gilla vitamin C lite mer, i och med att jag hittat några riktiga vitamin C produkter som jag tycker om. Men nej. Nope. Nope, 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 nope. För den sakens skull så älskar jag Budgie, och jag tycker verkligen att det är ett märke som ni ska titta på. För att det är verkligen ett lyxigt K-beauty-märke. Okej att det är framtaget för oss i Skandinavien och du vet så. Men alltså, grejerna är framtagna och gjorda i Korea. Och de är så himla bra. Men inte den här. Köp den här istället. You will love this. Det här är en så bra produkt. Just saying. Det sista i den här videon som jag inte har tyckt om är någonting som är väldigt nytt för mig. Och det är Skinome Project. Det här är deras senaste cleanser. Och jävlar vad jag inte tyckte om den här. Det här, den heter Sensitive Cleanser och den är jättesnäll, jättemild. Men den försvinner inte från ansiktet. Inte med allt vatten i hela världen. Och den här blir ju inte sensitiv om jag måste skrubba bort skiten. Och även om jag använder en handduk eller en frotté, du vet, någonting blött och sveper av den med, så är det lik förbannat omöjligt att få bort ifrån huden. Och det är hårt. Men alltså ni förstår inte. Jag har varit så sur. Jag har varit så irriterad. Jag har varit så ledsen. Jag har varit så arg. Men alltså den funkar inte. Supertrevlig cleanser som rengör huden, men lämnar en hinna som heter duga alltså. I cannot. Och det var slutet på min negativa video. Jag vet inte vad jag ska säga, men alltså det här är verkligen hudvårdsprodukter som inte nödvändigtvis är dåliga, men de funkar absolut inte för mig. Alltså no. Har du testat någon hudvårdsprodukt som inte har funkat för dig? Berätta för mig här nere. Jag vill veta. My fellow friends vill veta. Vi vill alla veta vilka hudvårdsprodukter som vi borde hålla oss undan ifrån. Med det sagt, ni har era preferenser, jag har mina preferenser. Det finns saker som jag älskar som säkerligen du inte tycker om. Och oavsett så respekterar vi varandras åsikter. It's all good. Men
Jag vill veta vad ni tycker här nere. Så skriv ett liten trudelutt här nere. Så syns vi igen snart. Glöm inte bort att prenumerera, är det schysst. Hejdå.